Shushu, Ace9 här. Ska köra 46 snabba. Let's get it. Nio. Kursen här. 22. Jag tycker Sammy är väldigt tung. Pass. Studion. Beyond. Nej. Vänd Chico med fucking bror. Coco Chanel. Tory Lanez. Picasso on the beat. Big man. Big bear. Favoritslang. Vänderland. Vem är som är med? Jag tror det var Arash. Skriv text på pappa i telefon. 2-1. Gormi Sabzi. Jag vet inte vem någon av dem är, men hämta Ace of Base. Länge sen. Dröm Future. Hämta Tory Lanez eller Young Bane. Jag blev stressad, jag tänkte vad ska jag säga, bre?